Hej hej Och välkomna till border control! Oh you baby! Åh oh, vad kort. Och vi har sängar! Ja, jag vill gärna dra en mobb komma på nu. Ja just det, då vill jag också göra det. Ja det ska du få, vi letar efter någon. Det är natt nu. Det borde vara någon här i krokarna. Eh, det, ja. det kommer ju få i våran, i våran lilla... Här har vi en, får ett Åh, oh, kommer vi får? Ja, ja, ja! För det, det som är så bra med, med bården, det är att om det kommer in mobs här, då kommer de inte ut igen. Så so yeah. Jones! Så so djuren Jaha, kan... piska ja. <laughs> ja, djuren kan inte rymma. Nej, precis. Men å andra sidan kan inte mobsen heller då. Nej, de kommer in och så bara... Nej, jag vet inte hur man gör. Nej, <laughs> precis. Och så är hon fast. Ja. Nu såg jag, jag tänkte, Det är en creeper här inne också. Ja, jag tror den var lite längre bort. Ja. Jag tror inte den, tror inte den kommer i ah, letets fläsk nu kata Gloveri, Nu äter jag! BAM! <går> Vilken NU ÄTER JAG! <går> <går> vi ska bygga ett litet hus idag! Ja vi ska vi göra det! Så vi har någonstans att bo! Vi bor ju utomhus, det kan vi ju inte göra. Ska vi kapa av lite här kanske? Ja. Har du ätit rotten Fleshen? Ja! Du har gjort det? Järnmage fick man av då. Det var jättegott! Ja det är ju sjukt gott! Man kan inte tro det när man ser och vet var det kommer ifrån, men det är det. Det var ganska salt. Ja, ja, det är av alla krokodiltårar. <laughs> ja. Det... Va? Det har kommit en krokodil och gråtit på en. Men, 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 men googla på det, vad betyder det? Jo men, men jag vet, är inte det... Jag vet fan Va? inte vad det betyder faktiskt. Man gråter för någonting som inte behöver gråta om eller någonting. Krokodil, ja, jag och... vet inte. ...tårar. Ett uttryck för hycklad eller spelad sorg. Jaha, det var fake alltså? Fake-gråt. Aha. Ja men det stämmer säkert, de, de fejkgråter nog. Kanske de gillar fake-gråter alltid. Ja. Puckshop! Tror, tror du här då? Ja, är det dubbelnugge på gång här? men. Fy fan alltså! Fyra och sen... Eh sån här kanske? Så kör en sån där också. Det här blir ja. lite såhär villagerhus när vi har eh, kobbel i botten. Ja, jag tänkte det. det är och, så, och så dubbeldörr här. Ja! Så vi har varsin dörr. Varsin dubbeldörr Ja, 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 ja. Vi <laughs> kan man gå jämte samtidigt så det inte blir såhär awkward <laughs> trångt. Ska jag göra dörr för jag har inte den här än? Haha ha door, door vi... was hoppa, hoppa. Jag gjorde så... ju glas också. Ja, lite, ja, ja, ja! Lite Just fönster det. här. Det är 16 Jag har sex, 16 glas har jag. Ja, jag hade det. Nu har jag 32 pains. Ja. Vi, så. Och sen... What går a pain! Vi <laughs> ja, ah, kul! Ah, ja, kul! Tre upp kanske och så... Uh, kör vi glas där och sen... Uh, precis, det där blir bra uh. Det här, det här, så här kan vi ha. Visst känns det göttans? Det här känns väldigt eh, Villager plus. Mm just det, det är som Disney plus fast det är Villager. Ja exakt. En liten trappa. Gud vad bra det Ja, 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 ja. Det här blir så bra. Jag har staket ja. här någonstans. Nej, det, det så, vi, vi börjar alltid på olika grejer och så bara blir det ett hus av det här plötsligt. <laughs> ja, det är lite roligt. Ja, vi vet exakt vad vi håller på med fast så vet ändå inte det. Nej, vi bara sätter ut lite block och hoppas på det bästa. Ja. <coughs> Gald. Oh! No. Erect some fence. Här ska du erecta. Åh oh, jävlar! ha! Haha! <laughs> <laughs> ja. Det var ju fin. Det var fint. Åh <laughs> oh, nej krokodiltårar! Ja det var det. Det där var riktiga krokodiltårar. Åh <laughs> oh, nej krokodiltårar! Hur stort ska vi ha det här då? Stort. Nej inte så stort. Oh, stort. Vi behöver inte jättestort. Vi behöver. Um... Fyll. <laughs> Fyll den. <laughs> Sådär nåt, kanske? Ja det blir skitbra. Jag vet inte riktigt vad jag säger. <laughs> Det är, så där, ja. det är inte så mycket att lyssna på. Nej jag gör ju inte det ibland. Gräver du ner här nu? Ja för golv. Mm, ja precis. Ska vi göra vi upp ett golv eller vad tänkte du? Nej. Det på? Nej nej. Jag Tänk, tänkte inte. Tänkte du så att det skulle vara så och så går, Fan jag kan inte hoppa in här tänkte Nej man. så det kan vi ju inte ha det. Nej dum snut. Ja det här funkar ju inte. Nu får jag ju ta och tänka efter. Snut dum? Det är ett uttryck som jag aldrig har hört. Nej, men jag har jag hört det här. Ja. Första gången. Någon gång ska det vara den första. Mm. Som krokodiltårare kanske någon som har lärt sig någonting idag. Ja, äta. om ni har lärt er vad krokodiltårare är just idag. Skriv då. Så får vi veta. <laughs> ja. Är vi till någon nytta? Eller är vi bara, <laughs> Eller är vi bara här? Det var jättemånga på, jag var på Comic Con. Ja. De visste inte vad krokodilsårar var. Nej men jag tycker att många säger liksom att vi fortfarande är du och jag på DDG, är shit liksom. Jaha! Det var jättekul att höra. Fick, jag vet inte om jag sa det, jag fick en kommentar om någon som var jätteglad för att han träffade mig på Comic Con. Träffade ja, dig det är och mig. Per, perfekt Träffade båda oss ja. Ja. Uh, min, uh, min andra Danne var ju med där, så att det var väl där han brukar tro att ja, han jag, är du. Ja, för jag, jag svarade att jag var inte ens där och sen var kommentaren borta. <laughs> <laughs> det tyckte det var lite kul. <laughs> jo men det, det har hänt att de tror att han är du, för att ni heter samma. Ja, det, det, det är varje år som någon tror att de har träffat mig faktiskt. Ja, Jag för... tror att Elin är Kim också. Jaha! Men det är så här: om du är med någon, då är det jag. Ja, <laughs> så är det. Det blir så automatiskt. <laughs> Oavsett vad det är, om, det är, om jag går ut med Doris, de bara ah, oh, SOFTASTE! <här> ja! Jag har sett era videos! <här> det är lite längre näsa än jag tänkt mig! Ja, ja det, ja hon har, har lite lång näsa va? Jättelång näsa! Gud vad mysigt det här blir! Näsan? Nej, huset! Så! Så kör vi... Um, säkrat här så nu har vi... Under, under pressure, pressure. pressure! Ja, Jajjemen! Pressure, do, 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 do. Under pressure. Under pressure. Så går den. Exakt så går den. Aha. Eh, den här Redstone-tabben verkar vara ganska enkel, kanske. Eh, Redstone Torch och sen Repeater. Det kan vi fixa. Och Festival of Lights! Ja, men. Ja! Festival Lights! Jag fick åtta stycken. Jag fick höra igår också att det var. Eh, mm, det var någon som inte hörde skillnad på oss. Vi lät exakt likadant. Ja det tycker jag. Sa ja, du, vi ska gå till doktor Ja så får du göra. Har du satt ut en stock här? Ja det har du gjort, ja men det blir bra. Ah, ah, ah! För lite flare. Mm. Då vill jag veta vart jag satte mina Där, där står den. Det är ju vansinnigt bra när vi gör någonting. Alltså det, det gick snabbt där Sätt upp den här skiten. Vi ska ju ha plats för kistor. Jag tror jag tar gör bakväggen ganska fönsterlös. Ja. Bara för kistornas skull. Ja, det blir bra. Så kan man tänka. Ja, man kan tänka så. Men man kan också sluta tänka. Ja. Om man vill. det var det inga Jo ja, man kan sluta Så. tänka om man vill ja, om ja man, eh, men man behöver inte. Man kan... Eh, bli järndöd Det kan man bli. man slår huvudet. Just det, här, precis. Nu täcker jag igen den första gången här för det var ett hål som jag hatade. Så... Jaha! Ja, den utan trappan. Utan trappan precis. Ja den behöver vi inte ha. Så det här är the, the main groove. Fan vad är pys... Pysigt pys, det blir här. Ja. Vi, vi måste ha ett tak. Vad är, Har vi mycket av någonting? Jag har en del kobbel men... Uh... Jag har tre och en halv stack deep slate. Det är bra, det är och snyggt! En och en halv stack med vanlig kobbel bara så det är inte här. så mycket. 42 deep slate stairs. Oh! Då ska jag nog göra en sån där... Uh... Sten, Stensaxpåse... Grej. Okej. Okay. Uh, vad heter... Uh... Den här med sågen på. Jag har en såg en sågblock. Så... Ja den ja, så vi kan få fler trappor. Ja ah, det blir bra. Jag tror att man gör den med tre smooth och en järn i alla fall. Ja. Ah. Jag kan ju inte lova mm. någonting. Lite blommor här nu. Lite blommor. It's original form. Vad oh, nice. Ja. Ah. Vad oh, därför Att det var Furnace och smält cobblestone ah Stonecutter heter den. Här. Nej. Classic pocket edition block. Kan du prova att ta upp den och sätta ut den? HAHA! Shitar <laughs> systemet. It. Ja. Shitta. Shitta systemet. Nej fan jag tror det passar bäst med kobbel alltså. Jag tror det. Ja men då kör vi på det. Det finns ja. ju så här tiled och brick och grejer. Det är ju flashiga. Jag tror inte det passar till vårt hus. Nej. Vårt Aha. hus är lite för.. Rough around the edges. Jag förstår, jag förstår. Jag Har, har du mycket kobbel för jag har typ en... Stack, en två. och en halv. Ja men det är typ en och fyrtio. Ligger i schästa om du behöver det då. Oj. Ja, men jag tänkte att du kan ta kobbel, om du ska kobbeltak. Jag du gör, gör deepslite. Deep ja du gör det, jag trodde du skulle använda det andra. Andra då, då It's original form. Sen. Jävlar nu ska du få se! Jasså? tada! Vad har han hittat Nähe. på nu? Ta, Ta da! Repeating repeater. Du gör redstone alltså? Jag satsar på det bara för att komma ut i... Uffe köttar redstone? Uffe! <laughs> Aha! Uh, nej det, Nej vad är det där? Redstone light! Var fick du glowstone ifrån? Nej, Redstone light. Ja, det är Redstone Torch? Ja! Aha. Ja, det förklarar saken. Craft and board uh, a Det har jag inte järn till. Nej, det var dyrt. Jag hittar ju bara minecart med chest och de kan man ju inte ta isär längre väl? Eller kan man crafta isär dem? Eh, jo, det, du kan ta isär dem tror det, jag. Det ligger Eller, och... två stycken i en ludda där. Jag tror det. En ja. eller två ligger det där så att det, det, det finns. Det borde man väl kunna. Minecraft med chest Nej kanske man inte kan. Du är räls där ja. Oj. Oj. Räls. Och Minecraft med chest Om man slår på den här då? Nej, Nej. då får man ju med sig den. Ja det går inte att slå sönder dem längre. Nej det går inte att få isär dem. Aha, De har ändrat det helt alltså. Hur gjorde man innan då? Ja du slog ju, slog ju sönder den. Aha. Det är ju smidigt på ett sätt men osmidigt på ett annat. Ja. Nu ska jag äta äpple. Ät äpple! Babble? Babble? <laughs> note block. Är ju redstone va? Ja. Det är nice. Kan jag spela en melodi för dig? Det, ja La absolut. Let me play you, the song of my people. Ja, men det var fint. Jättefint. Ja. Jag tyckte om den där. Ja, det är Mozart stod det. S Speciellt det när det tystnade lite. Ja. Då var det som Exakt. bäst. Men ska du dra upp lite kister, kanske? Invändigt. Ja, sure. Jag, Jag gjorde Ja, det är jättefint. Nu vet man när man kommer in i huset att det är någon hemma. Jaha, du, ja, ja, du kopplade den alltså? Där. Ja, det vet man. När man går förbi där så plingar det lite. Eh, vad, vad sa jag skulle göra? Kistor sa jag. Ja, jag men om ha... vi skulle ha en drattarsida? En... Det var inte jag. Det låg döda kobitar här så den har väl fötts och klämts sig där i, i hålet tror jag. Ja, ah, det låg döda kossor i I Ovanför, så det var ju tur. Ja, jag slapp gå ner. Okej. Okay. Oh, weird. Ja det var weird. De hade ju klättrat upp här för stegen tror jag och sen typ dött i hålet. <laughs> ja, men jag drar nu! Och sen tvärdog. Ja synd Tvärsnittar. Jag har ingen aning om vad det här blir för tak. Det blir någon special special här. Det är... Ja det brukar låta som det. Ja det är, det är som vanligt. Jag bara jo, det här får vi se vad det blir. För det var så brett det här huset så jag vill inte Göra en som vanlig 45 gradare för då hade det blivit jättehögt. Alltid på pizzerior då är det någonting som heter höhöhö special. <laughs> det är alltid något som är special ja. Ja. Och så är det helt vanligt. Ja helt vanligt. <laughs> ja det är special vet du aldrig det gjort vi... förut. Cheeseburger är special. Det är för att det är och sen är det bacon i du. Ja ja exakt. Det är, tillhör ju inte vanligheterna. Nej det är speciellt. Och sen är det den som är mest såld också. Ja. Den enklaste som heter special. Ja. Daphti ska vi sova eller? Ja vi kan väl ta och sova vad fan. Kan vi väl göra. Det är en i vårat land! Nej! Grönsakslandet! Mitt i grönsakslandet. Ja. Med Ernst Kirchsteiger. Mitt i grönsakslandet med Ernst. <laughs> Igår han petade in sina äckliga tår i grönsakslandet. <laughs> Sen ska han baka lite surdegsbröd där. Ja. Oh. På någon gammal ost han har vispat ihop ifrån ett dött får han hittade i skogen. Från fåret gärna, visposten osten från fåret. Ja. Han tog fåret och så vispade han med den istället för en visp. <laughs> ja. Äcklig är. Ja han är skitäcklig. Vet inte I, vad i, han får alla dumma idéer ifrån. Nej. Internet. Ja inte från mig i alla fall. nej nej, det nej inte nej. jag på med. N nej, nej, nej. inte grejer grejer. Det är en creeper precis bakom huset så att du vet. Ja det är förträffligt. Ja, väldigt förträffligt. Jag fixar um, tak på insidan. Eh, uh, ja. Sen behöver vi lite kortsidsdörrar. Ja. Nej, vä nej, väggar menar jag. Kortsidsdörrar. Korttidspinne? Men kort softis. Korttidsboende? Ja, Vad är det... en korttidspinne? Minne? <laughs> ja, minne! Korttidspinne. Jag tänkte om det var en, en cigarett som, som tändes extra kort. Jaha, du tänker så. Ska vi lysa upp uppe på där? Ja, jag har ju sådana här. Sådana? Eller ba... ja, upp Sån, ja! Ja! Ah! Det ska vi. Ovanpå! Oh, Haha! Kan jag köra porrkorv? Då bygger jag på en liten... Cut anough! Jag vet inte. Cross on slabs hade jag tydligen gjort. Jaha, okej. Okay. Ja, nu har jag glömt vad jag skulle säga. Fan också, då det var ju inget viktigt. Du riktigt... skulle bygga på någonting sa du. Men det kanske bara var ett, ett snuskigt uttryck. Ja det, ja, det kan det ha varit. Det kan... ah, vi Bygga på det! <laughs> Ja det var, var snuskigt det att nu, nu Ja jättesnuskigt, vad säger med den dialekten alltså? Ja. ja då blir det mycket värre När man kommer med en säng och då blir det, det genast värre Värre När man kommer från Skara Det är Bert, det är han som har förstört det Ja, han har förstört alla Skarabor Ja Det är synd om dem nu Om, ja, om dem ja Ja alla som bor där Ja, <laughs> ja för, att, för att han har gjort så att de låter äckligt <laughs> det är inte deras fel, det är ju bara hans, hans fel allting Skara oh. Det är Vart, han, har, har... han och Eddie Medusa. Var han också Skaraboo? Jag, jag vet inte riktigt var han var ifrån, men det var ju den dialekten han körde med, men det var nog på sin karaktär tror jag Ja jag tror det också, en riktigt äcklig gubbe Ja det var ju, det var ju sjuk Sjuk jävel Sjuk jävel, <laughs> sjuk jävel. Åh, oh, Pathways! Jajjemen! Fan den där gillar jag inte riktigt, men den får vara där. Det kan inte... Det kan jag så, då syns den inte. Haha! Gömmer den. Det jubel. kan vara så där. Det kan vara så där. Det kan vara så där. <här> Världens allsång. <här> <här> så. Men vad fint! Nu jävlar. Ja det tycker jag också. Jag har tränat i gosskör. <här> <Så> I Gosskör? <här> Bland de andra gossarna? Ja. Goss i taket. Har du så du kan släppa in? Ja, eller har du mer? Nej, jag hade bara en. Nej! Ja, det var en. Hörde du att man kommer in och ut till den? Ja. <laughs> Jättebra det Åh, Nu är du inne i huset, det hör jag. Det är som en sån här plingplong. Ja. Fan det blir ju skitbra hus ju. Det här funkar va? Ja så alltså, kolla vad vi har gjort! Vad mysigt taket det Vad runt det blev. Ja. Det blev väldigt runt. Ja, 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 ja. Någonting där uppe i mitten skulle det vara. Ja det skulle det vara. Glas eller något annat. Det ser, taket. Det ser tomt ut där. Har du någon logg kan du ju kutta dem. Skulle... Dig, kanske. I en ja. fyrkant liksom. Ja, jag har, jag, har, jag har två att erbjuda. Ja men det blir bra, prova. Så, kutt i kutt Så kanske. Ja, ja, ja kanske. Nej, är det, eller ser det bra ut? Nej, det ser ut som en plåster. <laughs> ja det gjorde det. Glas då. Jag har 16 glasskivor. Ja, try it. magistern. 16 glasblock till och med. Oj! Ja men fan det här ser mysigt ut. Ja jag är skitnöjd faktiskt. För det var ett starterhus. Det är ju så här mycket brukar vi inte bygga på starterhus. Det där var bättre. Nej. Det kändes mycket nice bättre. It. Det där ser ut som att någon bor där nu. Ja, ja precis. Och det, fast det gör det inte. Det är bara den här arga flickan på vinden som bor där. Ja och stampar i golvet. Ja, så fort vi ska kolla på, på våra skilda världar då dunkas det direkt. Ja, jag vet om det inte, om det inte om det inte duger. <laughs> ja, det duger liksom inte. Va, fan vi vilken, få... vilken, fin, vilken fin bas vi har. Är, ja, ja. Det är mycket trevligare nu än vad det var nyss. Ja, ah, du färgade om sängen va? Jajamän Bytte inte sängkläder egentligen. Sheets. Nej, jag önskar man kunde göra det för att det kommer bedbugs in. Ja eller att det är såhär jättemycket som faktiskt äter upp sängen. Ja. Vart? Ja du så. har sängen. Så kan vi ta en... Åh oh, nej eh... du färgar min säng? <laughs> Vill du ha en vit säng? Jag måste också färga den. Ja. Fan jag fick inte färga en blå. Nej, du! Jaha det räckte med att jag tog upp den. Change, change of sheets, ja. Ja det. Mm. Ja då så. Ja här kommer vi och bo och trivas och, och eh, skaffa barn. Ja, visst det ska vi Kanske göra. när en av oss kan bli gravid. Ja! Så vi säger inte vem men någon är det. Ja! Det är hemligt! Nu kan vi Så... hämta får där för de är väldigt nära bården. Mm, ja vi kan locka in dem med, med vete. Vi kan testa. Se ifall de vill. vi ja. om, om ett eget fårhård här kanske? Ja, ja vi skulle Kom kom kom. Haha ja, det funkar! Inget träd kvar. Orkar inte gå och hugga eller Men vi skulle göra hagar här. Fårhage och kohage skulle vi ha. Ja precis Men de här kan ju inte försvinna nu så att det, det är ju lugnt så länge de är här inne så... Så är det äh. lugnt. Glöm inte Lasse Berghage Berg Det kan vi ju bygga nästa gång kanske Ja Lasse <laughs> Ja Det var allt för idag, tack för att ni har tittat! Vi hörs imorgon! Hej då!